Ja. Om våra liv vore en popsång så vore det bara 3 minuter lång. Så skit i det. Men om våra liv vore en pjäs, skulle vi då helst av allt vilja vara regissören eller huvudrollsinnehavaren? Den som bestämmer allting eller den som upplever allting? Jävlar. Ja. Det märkliga tycks vara att vi nu lever i en tid där vi alla helst av allt vill vara scenografen. Ja, vi ser våra liv som en pjäs och så tycker vi någonting som, eller hur, fattas. Ja. Så då köper vi en dyr blank scenografi. Ser om pjäsen och våra liv och bara fortfarande någonting som liksom fattas. Så då köper vi en ännu dyrare och blankare scenografi. För då har vi ju råd med. Ser om pjäsen och vår liv som fortfarande är precis samma pjäs som bara Och det är då vi börjar jobba och streta, eller hur, för att ha råd att en vacker dag köpa den mest magnifika scenografin av dem alla. Ha? Något nordiskt. Ja. Där ljuset får segla helt fritt genom rymden i rummet. Less is more. Yeah. Det är lite lustigt att vi verkligen tror att det är mer effektivt att byta ut scenografin än att byta ut oss själva, eller i alla fall jobba på manuset lite grann. Och det tragiska är, eller kommer en applåd här på det? Ja. Här kommer ni till Dramaten och stör föreställningarna med applåder. Hur många här har kommit? Helvete, Bergmans. Helvete, jävla. Det var ju så bra här nu när jag stod så här, allt var allvarligt. Jag skulle precis gå in i så här. Ja, vad fan. Jag fortsätter snart föreställningen, men jag har ingen brådska. Eller? Eller kanske vi har. Vi kanske har lite bråttom. Ja, för vi lever ju någon tid där vi flera hundra gånger om dagen blir påminda om att någonting överhuvudtaget måste bytas ut. Vilket är lite märkligt, för jag har ju sett er lycka. Jag vet ju exakt hur den ser ut, och inte ett enda av era exempel tyder på att någonting behöver bytas ut överhuvudtaget. Oj. Det är så mycket lättare att se vad gäller andra än sig själv. För jag har sannoliken, tro mig, försökt byta ut mig själv. Speciellt när jag varit ledsen. Eller något annat fel. Så träffade jag den gamla biskopen som sa till mig att du behöver inte undvika sorgen. Ta emot den. Min mamma ringde. Och hon sa, jag vill inte att du ska vara ledsen. Mamma, jag förstår precis hur du menar. Men det är precis samma ögonblick som jag försöker undvika det ledsna som problemen verkligen börjar. Och till sorgen sa jag, kom igen sorgen. Jag har försökt undvika dig hela mitt liv och du har alltid vunnit. Men visa mig nu då hur mycket starkare du har om jag är kvar. För nu är jag här sorgen. Kom igen och ta mig sorgen. Och jag blev 78 år gammal. Jag ramlade ihop på golvet och jag grät. Jag grät för tekoppen som jag hade fått av henne precis när vi hade blivit ihop. Och jag grät för soffan där vi hade legat. Vi hade legat där så helt stilla när solen hade skinit in genom fönstret. Och det var då det hände. Det som var 100% sorg
började förvandlas till någonting som var 100% närvaro. Som i sin tur började förvandlas till någonting som var 100% liv. Och det var då miraklet kom. Att det i sin tur förvandlades till någonting som var 100% lycka. Om Gud finns därför också 100% Gud. Det var alltså det här som så många av mina vänner hade rått med att undvika.